Ni är våra kunder och ni lever era liv. Här, på den plats ni gillar mest, men också på andra ställen. Alla har vi gjort ett val av bank någon gång. Just ditt val, av oss som sparbank, har gjort att små och stora saker kunnat genomföras som gjort ditt här ännu bättre. Det ska finnas en stark koppling mellan vårt samhällsengagemang och hållbarhet. Som en röd tråd ska det leda genom samhälle, näringsliv och människor och mynna ut i ett konkret bidrag till en hållbar utveckling av platsen vi bor och verkar på. Detta är vårt löfte. Vårt samhällsengagemang utgår från områden viktiga för hela samhällets utveckling och attraktionskraft. Samhälle, näringsliv, barn och unga, idrott, forskning och utbildning samt kultur. Genom att koppla samman varje område med de globala målen stärker vi vårt löfte. Löftet om att skapa nytta för platsen vi som bank och våra kunder vill utveckla. De senaste 5 åren har vi gemensamt satsat mer än 100 miljoner kronor i allas vår vardag och framtid. Bara genom att vara kund gör du det ännu bättre att leva. Just här.